Alla dina meddelanden och all din e-post kommer nu att avkrypteras och dess innehåll kommer att granskas. EU har redan givit sociala media, meddelandetjänster och e-postleverantörer möjlighet att avkryptera dina meddelanden och att granska dess innehåll. Och nu ska detta bli obligatoriskt. Det ska gälla alla meddelandetjänster och alla e-postleverantörer. Alla dina meddelanden och all din e-post, allt du sänder och tar emot, kommer att avkrypteras och dess innehåll kommer att granskas. Allt du sänder till släkt och vänner ska kontrolleras. Allt du sänder i jobbet ska öppnas och granskas. Alla filer, bilder, filmer och ljud som du sänder eller tar emot ska analyseras. Granskningen, den kommer att göras av maskiner och deras algoritmer. Maskiner och algoritmer som inte begriper sig på sammanhang och kontext. Syftet, det är att kontrollera att du inte sprider barnporr eller ägna dig åt sexuella övergrepp mot barn. Tyvärr visar erfarenheter att 86 av 100 sådana automatiserade flaggningar är felaktiga och drabbar helt oskyldiga människor. När meddelandekontrollen sedan väl är på plats, då kommer det att vara enkelt att utöka det syfte. På samma sätt som all övervakning tenderar att utökas, såväl vad gäller syfte som omfattning. Detta är ett verktyg för övervakning och kontroll som lätt kan komma att missbrukas av illvilja, inkompetens eller bara oförstånd. Dessutom kommer den första granskningen av innehållet i dina meddelanden och din e-post att göras av företag som Facebook, Google, Apple och andra jättar inom sociala medier och kommunikation. Företag som redan vet allt för mycket om dig. Försvara rätten till privatliv och till privat korrespondens. Säg nej till öppning och granskning av allas alla meddelanden och e-post. Säg nej till EU:s meddelandekontroll.